Hejsan och hjärtligt välkommen till frille.com. Propaganda-tvn kan vi väl säga att det är avslutad nu eftersom jag varit invald. Och tusen tack! 202 röster i lagtingsvalet. Det betyder att det var 201 personer som ansåg att jag var det bästa alternativet av dessa 245 kandidater som ställde upp. Vilket förtroende. Återigen, tusen tack. Idag kan jag väl berätta att jag är lite smått irriterad. Jag bokar just en tur med Ålandsfärjan imorgon, ska fram och tillbaka till Stockholm. Men uppenbarligen så har de gjort en grundstötning idag. Jag kan inte förstå hur man klarar av att köra på grund när man kör samma tur flera gånger om dagen under typ 75 års tid. Jag måste ställa frågan till skeppan vad det är som egentligen har hänt. Måste ärligt talat säga att man blir lite förbenat irriterad. För grejen är den att det finns ju ingen annan båt att åka imorgon bitti. Det enda är typ 04:25 från Mariehamn till Stockholm. Och då måste man ju stiga upp så här okristligt tidigt. Men det blir väl så. Jag får väl ta och göra det. Så hinner jag med Eckerlinjen tillbaks 15:00 i alla fall. Så är jag hemma imorgon kväll. Återigen, stort tack till alla dessa 201 personer som trodde att jag var det bästa alternativet för de kommande 4 åren. Jag lovar inte göra er besvikna. Jag ska värna om era skattepengar. Exempelvis en sån grej som jag läste idag på Ålands Radio TVs hemsida. Att Olof Erland har 6250 euro i lön för att vara tjänstledig från näringschefsposten. Och han kommer att få 3000 euro till för att vara lagtingsledamot. Olof Erland, lyssna på mig. Ska du ha politiskt förtroende så säger du upp det från näringschefsposten. Skattebetalarna ska inte betala dig dubbelt. Tack för idag. Återkommer med frille.com-tv i verkligheten inom kort. Hej då.